Hej och välkomna ska ni ha till en video på min kanal. Och välkomna ska ni ha till en ny challenge på min kanal. Idag tänkte jag göra en challenge som heter No Left Click Challenge. Alltså jag får inte använda vänsterklick. Det kommer bli svårt för jag kommer inte kunna hugga blocks och jag kommer inte kunna slå folk. Så det första vi ska göra är att stänga av så jag inte kan slå folk. Attack, destroy här. Ska vi sätta på none. Så det var det va. Så nu skulle vi kunna hoppa in i ett game. Jag väljer såklart Archer-kittet för då kan jag högerklicka. Som sagt, jag kan inte ens ha sönder Lucky Blocks. Jag kan inte ha sönder någonting så jag måste försöka döda den här snubben. Jag kan inte hacka de här. Eftersom jag har stängt av vänsterklick. Och jag går nu för att jag vill inte slösa mat. För jag, eftersom jag inte kan och sönder matbitar heller. Kommer du nu? Hopp. Nej, men så ramlar du ner. Okej, okay, ja, vi har 9 pilar kvar. Det här kommer inte bli lätt. Det ser jag direkt. Men vi har en kill till att börja med. Prio 1 är att försöka skaffa mat. Vi kan ju faktiskt skaffa blocks genom att göra sådär. Då kan vi plocka upp dem. Jag hoppas inte du rushar mig nu, för då är jag ganska död. Så. Jag antar att det är bättre än ingenting. Kommer du nu? Yes, okej, okay, bra. Vi har ett svärd som vi inte kan använda, men vi har en elytra. Och massa bågar. Fast du hade inte heller någon mat, så det var inte så himla trevligt. Och här är mat, det är så lockande, men jag kan inte ta dem. Så det här, mycket pilar, 7. Jag får samla upp gamla pilar. Men hallå. Hörru! Nu spelar du lite irriterande här, hörru. Det vet du nog om också. Dö. Yes, okej. Okay. Bra, du hade mat på dig. Vilken legend. Nu kommer däremot den här och du har svärd. Vilket jag inte är så himla fan av. Däremot har vi en poison pot som vi kan kasta på dig, varsågod. Och så kastar jag såklart den här på mig själv. För att jag är en idiot. Och du ramlar ner. Let's go. Hund, nej. Jag har bara 10 pilar. Då också har jag healing. En grappling och bow. Det är helt sjukt att jag har 4 kills. Utan att... Jag har inte slagit någon. Jag har typ bowat ner dem. Nej. What? Vad gör du? Åh nej, vad gör han? 3 bröd. Jag har inget liksom... en katt. Dö. Så okej, nu kan jag faktiskt göra någonting. Jag har 8 pilar. Vad gör du då? Okej, bra, du missar. Du har en hund också. Let's go. Jag förstår inte varför folk inte använder grejerna de har, men det tackar vi för. Fick jag någon mer mat? Nej. Jag fick en riktigt mycket pilar. Okej, så pilar är inget problem längre. Här har jag också mat. En person kvar. Jag har 10-5 kill. Jag kan döda dig härifrån. Hallå? Hopp. Hopp. Du är ganska låg. En till. En pil till och du är död. Hopp. Vilken achievement. Ja, jag fick achievement när jag använde Archer-kittet och vann. Nice. Jag tror det här skulle bli mycket svårare. Men jag valde nog också en map som det var ganska lätt att gör den här challengen på. Det här mappen kommer bli betydligt svårare.
att göra här på. Jag vill till exempel inte ska få blocks. Jag kan inte högerklicka på de här. Jag kan inte... Alltså, jag får typ vänta tills någon kommer. Men gud, vad tråkigt. Nej. Okej, vi fick en kill i alla fall. Fast nu blev vi skadade där av honom. Du, jag räddade ditt liv. Au! Jag räddade ditt liv, du borde tacka mig. Au, jag är hur låg som helst. Jag vill inte att du ska rusha mig. Nu har jag ju 3 HP. Jag kan inte typ sätta mig i ett hål någonstans. Nej. Samlar du blocks nu? Åh nej. Åh nej. Det här var betydligt svårare på den här mappen. Men ska du också bygga en? Alltså jag tänker inte skjuta ner dig. För att då kommer jag aldrig komma härifrån. Ruscha mig! Nej, inte skjuta mig först. Okej, bra. Au! Nej. 1,5 HP är stabilt. Perfekt, stå där. Då ser jag dig. Det här blir mycket vänta. Men jag kan passa på att nämna att jag tänkte streama i helgen. Eller ja, igår då. Men det blev inte så. För jag fick inte igång det. Vi ska se om jag kan få igång det nästa helg kanske. Vi hoppas på det. Så jag kan streama då istället. För det var väldigt länge sedan jag streamade då. Jag vet att ni gillar det. Och dessutom så kan min kanal få chans att växa. När jag streamar. Det har jag gjort förut i alla fall. Kan inte de här personerna skynda på lite? Eller? Ni får ta döda varandra nu. Så att jag kan försöka vinna med 2 HP. Kanske kan titta här. Perfect view. Ja, vi ser den där personen som slåss mot cringe name. Du heter, vad heter du? Khalil. Det är ett episkt bow battle. Vem vinner och vem försvinner? Det var nog det mest cringeaste jag gjort på väldigt, väldigt länge. Alltså om jag har väldigt mycket tur, då kan jag faktiskt göra det här. Så det är bara om jag har väldigt mycket tur. Jag är one hit med både pilbåge och svärd. Nu är det fight här. Är du låg? Ja, det är du. F, tänker pilbåga dig. Ha! Hämnd. Poisoner, det är inte hämnd. Nu kommer den här snubben komma till mig, eller hur? Säkert Enderpearls också. Nej. Det var inte meningen att du skulle stanna där. Jag dödade en till, what the? Hello, och du har typ full dia. Nej, det kommer jag inte kunna skjuta ner. Eller skjuta ihjäl, det måste jag skjuta ner. Och där, en grappling hook bow. Om det är det, då är jag död. Ha inte båge. Ja, klart du har. Åh! Nej. Bygg! Okej, bra. Tycker inte pika dig. Nej, hej du. Nej, det där var min chans! Det var min chans. Ja, det där var också min chans. Åh nej. Okej, bra, de ser inte mig. Jag förstår inte varför den här grabben inte rushar mig. Hello. Okej, ja, men vi kan ju stå här hela dagen. Nej, inte slime. Jag tänker inte dö av en slime. Nej. Jag är ute på pilar. Okej, halvt HP. Stabilt. Nu skulle jag kunna döda det där. Nej, han sköt ihjäl mig, eller hur? Nej, det var slimen! Va? Det var en svår challenge, men jag klarade den. Så tack så mycket för att ni kollade på det här. Glöm inte att lämna like och prenumerera. Så ses vi i en annan video. Ha det bra så länge. Hej då.